här nu. Klockan är, ja, hon är 20:11 snart, ser det ut som. Och som sagt, kvällen har fortsatt varit fantastiskt. Vi tog ett litet break och åt lite grann och värmde fötterna och sådär. Men det är verkligen Södertälje hungrar för, ja, hungrar efter Jesus. De hungrar efter kärlek, de hungrar. Det är verkligen helt sant. Och det, ja, vi känner liksom att den heliga ande, den bara varit med oss hela kvällen. Och ja, vi har pratat och bett och det har varit så himla härliga stunder faktiskt. Och, ja, det är populärt. Södertälje behöver Jesus och att den heliga ande bara ska slå ner här som en bomb. Så att, ja, vi ska snart, vi ska dela ut det sista vi har här då för kvällen. Och du vet inte hur lång tid det tar, men det, ja, men ja, vad har du något att säga, Tommy? Nej, inte mycket. Det är lite småkallt. Ja, äsch! Gud, vilket klag. Här klagas inte. Okej, hejdå.